är desto mer kan vi få. Sanningen är inte det de sitter på. Deras trygghet är hittet på. Det de vill sälja till dig, det är titeln då. Dags att skriva ett helt nytt kapitel och stryka massa grejer som bara hängt kvar. Kring och stav i ringen på vår 2000-tal. Förändringen som krävs, ja den är radikal. Det har ingenting att göra med något kapital. Och snart händer det, snart lyfter vi en resursbaserad ekonomi. Naturen och djuren och vi får vara. Kan man drömma, kan man väl leva så vi gör det idag. Säg upp dig! Say up day.